Hej! Det är jag som är Michael Jackson. Ja. Som ni vet redan, kanske, så är jag vid liv igen. Tack vare att jag genomgick sån här själavandring och kom tillbaka ifrån dödsriket. Ja. Tyvärr har jag idag sorgliga nyheter. Och det är att nyligen så fick mina släktingar hemma i USA där jag bodde förut vet att jag har kommit tillbaka till livet. Detta fick de veta via så kallad djungeltrumning. Men tyvärr så blev de inte glada. De blev arga, konstigt nog. Jag hade förväntat mig att om de fick veta att jag är vid liv igen så skulle de ju bli lyckliga över att kunna få chansen att möta mig igen. Men det blev de inte alls det. För de ansåg tydligen att det var oetiskt och fel av mig att genomgå själavandring. Ja. Men jag hoppas att de ändrar sig snart och blir glada istället. Men tyvärr ser det dock jävla mörkt ut för tillfället. Man blir besviken, det blir man. Ja. Men man får inte ge upp. Men man får inte ge upp. Nej, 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 nej. Man måste försöka se det hela från en positiv synvinkel. Ja. Idag ska jag inte bjuda på någon musik. För det har jag inte fått tillstånd till, tyvärr. Men det går bra ändå! Ja! Ja! Ta mig rackarns, baby! Ja! Det var allt det från mig, Michael Jackson. Ja, hej då! Nu ska jag gå och hitta lite öl som jag kan dricka upp. Ja. Hej då.